Jag börjar och startar mitt träningspass på station. Ett träningspass för mig är oftast uppdelat i flera stycken små korta pass där jag jobbar med ett kriterie i taget. Idag tänker vi jobba med ingången med apport. Precis innan vi kom ut så var här en stor katt som sprang över hela vår lilla träningsplan. Därför väljer jag idag att ha min hund i koppel när vi pausar. Jag vill inte att hon ska smita iväg och nosa katter och självbelöna sig utan att ta fokus på det vi gör. Och därför, så, eftersom jag inte kommer att kunna tänka på henne 100% av tiden, så sätter jag på ett koppel så vet jag var hon finns. Även i pausen kommer jag att tänka på att försöka belöna fina beteenden. Så trots att jag pratar in i kameran så ska jag försöka att halvt öga på henne. När jag plockar upp henne så vill jag att mitt träningspass ska vara full fokus. Från henne till mig och från mig till henne. Så jag ser till att jag har allting klart innan jag plockar upp hunden. Och jag ser till att jag har min plan klar i huvudet innan jag plockar upp hunden. Mitt kriterie kommer att vara gripa apporten från min hand och hålla fast den tills jag klickar. Jag kommer att göra 5 stycken repetitioner för att hålla rätt på det, eller 5 lyckade repetitioner. För att hålla rätt på det så tar jag upp 5 stycken godisar. Koppla loss hunden. Se till att jag har apporten. Godisarna i rätt hand. Ja. Jag vet att det taggar. Plocka fram klicken. Då är vi redo att köra igång. Tjej, vad duktig du var! Stopp! Stark! Sitt! Under tiden som jag tränar hunden så tänker jag inte så mycket på mer än just det kriteriet som jag har valt. Jag försöker undvika att fundera allt för mycket att oj, nu blev det för svårt eller oj, nu blev det för lätt. Håller jag mina små minipass väldigt korta så hinner det inte hända så mycket innan jag är tillbaka på min paus där jag kan tänka på vad det egentligen som hände. Jag är nöjd med det minipasset vi gjorde. Jag tyckte hon grep bra, hon hade fin fokus på mig. Jag tyckte att jag belönade helt okej för att vara den hunden jag jobbar med. Nästa gång så kommer jag lägga på en lekbelöning mitt i. Vårt nästa kriterie är att gripa apporten från marken och ge den till mig i handen. Istället för att köra 5 godisbitar tänker jag köra en annan taktik. Jag tänker sätta timer på 1 minut. Hur länge man sätter sin timer är naturligtvis helt och hållet upp till vilken hund man tränar. Jag tror nog att vi ska kunna hålla fokus båda två i 1 minut. Gripa apporten från marken, ge mig i handen 2 lekbelöningar, i övrigt godisbelöningar. Då startar vi. Vilken duktig tjej! Vilken duktig tjej!
där hade vi ytterligare ett pass som jag kände, ganska nöjd med det. Det gav mig en hel del information. Idag föredrar hon definitivt lekbelöningen. Jag märkte att gripandet blev mer intensivt, avlämnandet blev mer distinkt när jag belönade med lek. Men, det finns alltid ett men. Jag fick också lite ljud när jag belönade med lek. Så det är upp till mig att balansera upp det där så att det blir precis lagom. Nu vill jag lägga på ingången. Jag tänker ge henne apporten i munnen, uppmuntra henne till att göra en ingång. När jag har gjort min minut, en minut kändes ganska lagom, så kommer jag att pausa på ett annat sätt än att gå tillbaka till stationen. Vad duktig du var! Det var fint! Ingmarin, bra! Har tillgång till en filt eller av någon anledning inte vill använda station som paus, så kan jag bara sätta mig ner och ta hunden i halsbandet. Vill jag behöver lugna ner hunden så kan jag passa på att klappa på den och mysa på den, ifall att den uppskattar det naturligtvis. Vill jag inte så kan jag bara hålla i den så jag vet var den finns någonstans. Vill jag inte sitta ner så kan jag naturligtvis bara slänga på ett koppel, antingen ställa mig på kopplet eller hålla i kopplet. Vad hunden gör i pausen är hundens ensak så länge den inte örlar runt och belönar sig på egen hand. Nu är vi redo att köra en vända till. Jag var inte helt nöjd med ingångarna. Jag tyckte inte hon satsade tillräckligt mycket runt. Så jag kommer att följa upp precis när hon har gjort ingången innan hon har satt sig med att vi flyttar oss till vänster. Ja. Tjej! Den var fin! Den var värd en sån här. Ja. Rätt. Duktig du var. Duktig du var. Jättefint. Ytterligare ett sätt att pausa på är att placera hunden ståendes, lutandes mot mina ben. Jag upplever att hundarna ofta är lite mer alerta. Det här är också någonting som jag lär in som att det betyder just nu är det paus. När jag rör på mig så ska du vara med igen. Och tjejen. Mycket praktiskt att ha på tävlingsbanan till exempel. Har hänt mig ett par gånger på tävling att till exempel poängblocket är inte uttaget. Och då är detta en perfekt position för att inte
tappa allt för mycket fokus, vare sig hund eller förare på det man håller på med. Okej, ska vi se till så att alla är redo. Hon är helt låst på katten där borta. Jag ska se ifall jag kan säkerställa att hon kommer att vara vän till mig när jag plockar upp henne. Är du med? Klara. Är du med? Yes! Bra! En var fin! Den ska belönas. En var fin. Du var med på mig! Ska vi hämta bort den? Där passar på att vara bort den. Där var bort den. Där var bort den. Där var bort den. Den var jättebra. Bra. Efter ett tag så behöver man inte räkna godisbitar eller sätta timer längre, för man känner ungefär hur lång tid man klarar av. Både man själv och hunden är ju naturligtvis olika för olika hundar. Så att man har lite koll på, ja, nu så är det läge att bryta därför att nu kommer hon snart att säcka ihop. Eller nu så är det läge att bryta därför att nu så tycker jag att jag behöver tänka. Nästa kriterie är att hon får gripa den från marken och sen komma in och göra en ingång. Det är egentligen lite för svårt. Så det borde vara ett alldeles utmärkt tillfälle att visa till exempel när det skulle kunna vara lämpligt att bryta ett träningspass. Jag ska gå och hämta lite mer godis. Jag kommer att be henne sitta på sin filt. Stanna kvar. Sitt. Hej. Alldeles utmärkt. Den var lite kass. Och den får vi göra om. Vi får släppa den. Det blir släppa den. Det är det som var det fint. Vad som var det fint. Det var det jag ville se. Vad duktig du var. Yes. Vad duktig du var. Oj. Det har vi. Där! Bra! Det var ju betydligt bättre än vad jag trodde att det skulle gå. Hade jag fått fler än 2-3 fel på raken så hade jag velat pausa och göra en ny strategi. Nu så kändes det som att hon spottade i tassarna när hon inte fick sin belöning, tog i lite till och så blev det rätt. Jag är väldigt nöjd med hennes reaktion där. Också ganska nöjd med att hon inte ville släppa apporten.
tack är ju inte vårt belöningsord än, utan hon släpper på klick eller hon släpper på ja. Så det är någonting jag får tänka på tävling. Om det kommer in en oförutsedd störning, till exempel en lös hund som man skulle kunna tänka sig att leka med eventuellt, så försöker jag också bryta. Jag vill väldigt gärna att min hund håller fokus på mig oavsett vad störningen är. Så det gjorde hon ju faktiskt. Och då vill jag bryta och så vill jag fundera, är detta en störning som jag behöver ta hänsyn till? Är detta en störning som jag behöver avlägsna? Eller är detta en störning som jag faktiskt vill ha kvar för att jag vill träna med den? I detta fallet så vill jag inte riskera att det blir någon konkurrens om apporten. Jag vill inte heller fånga in Valle. Så vi kommer att bryta apporteringsövningen där. Vi avslutar som sista minipass med bara ett pass ingångar från olika vinklar utan apport i munnen. Det är det som är grejen. Det är det som är störningen i den. Här kommer nästa störning. Duktig du har som är fokus på mig. Utmärkt. Okej, kör. Bra. Duktig du var där. Rytmen i träningspasset blir hela tiden som dansa pausa-låten. Träna, pausa, träna, pausa. Jag älskar ju min fint. Jag tycker att den är jättebra att ha som start och slut och pausstation. Men ni kan använda precis vad ni tycker passar er. Det som är viktigt för mig är att jag slipper hålla fokus på min hund när jag koncentrerar mig på annat. Och att min hund slipper vara i jobb när jag koncentrerar mig på annat. Och att min hund inte lämnar mig allt för långt och håller på att självbelöna sig med en massa intressanta grejer. Utan att samarbetet med mig är det viktigaste. Och jag vill ha fokus från det att jag tar upp hunden från station till det att jag sätter tillbaka hunden från station. Eller från det att jag löser hunden från pausen till det att jag pausar igen. Oavsett störning så vill jag att min hund ska vara stort sett hjärntvättad. Att i träningssekvenserna så är det full fokus som gäller från henne till mig och från mig till henne. Tack så mycket!